Jag tycker så här att staten och politikerna inte använder våra gemensamma resurser, alltså skattepengarna, fullt ut när det kommer till barn och ungdomars uppväxtvillkor. Förskolegrupperna blir större och större, färre förskolepedagoger, större skolklasser, mindre lärare. Vi har inga fritidsgårdar. Ungdomar behöver vuxna liksom på sidan av skolan och hemmet som kan hjälpa dem att bara få vara tillsammans, till exempel.